80% av svenska kvinnor drabbas någon gång i livet av en parasit. Den bosätter sig inne i kroppen och genom att stjäla näring växer den sig större och större för att till sist lämna kvinnokroppen genom slidan. Jag pratar naturligtvis om graviditeten. Den tekniska utvecklingen går framåt med stormsteg. Snart finns det väl portabla kassettbandspelare. Nu tappar vi krutet på rätt saker. Om vi istället för att satsa pengar på saker som ska underhålla oss hade satsat de pengarna på saker som ska underlätta våra liv, hur hade det sett ut då? Vi har fått en fråga från Susanne i Stockholm. Så här skriver hon: jag är gravid i 8:e månaden och jag undrar, kan man odla bebisar i laboratorium? Ja, Per, vad säger du? Ja, om jag ska svara helt ärligt så tror jag det är en fullständig utopi. Jag tror att det är omöjligt. Du kan aldrig odla ett sånt komplex varelse i ett provrör. Men kan man rent tekniskt odla ett barn i laboratoriet? Jag tror inte att det kommer att vara möjligt. Så det går inte, som tekniken ser ut nu, att odla en bebis i 9 månader i ett laboratorium? Jag tror att det är en utopi. Jag hoppas att det är en utopi. Tror du att det någon gång kommer att vara möjligt att odla bebis helt och hållet i ett laboratorium? Nej, det går det inte. Tror du det kommer gå någon gång i framtiden? Man kan ju aldrig säga aldrig. Nej. Då var det bekräftat. Visst kommer det gå att odla bebisar i laboratorium. Och doktor Per verkade mycket intresserad av mina idéer. Hade inte det varit praktiskt om man kunde odla barn i laboratorium? Fråga mammorna, som då ändå är de som ska föda fram sina barn. Ja, här ser jag, har en liten fisk. Aj. Jag kan odla era bebisar i ett laboratorium. Så kan ni komma och hämta dem efter 9 månader istället för att bära omkring dem. Vad säger ni då? Nej tack. Det är fan i min unge. Kom igen, det kan inte vara så praktiskt att bära omkring. Bära omkring, det måste ju väga flera kilo. Men det är väl jättepraktiskt. Jag vet precis vad den är och hur den mår och allting. Det är ju en parasit som stjäl näring från dig. Jo, men det är en fantastisk upplevelse att känna ett liv som växer inuti dig. Du kan känna det. Nu sover jag nog, men... Men växer den inte? Ni sitter här och ni är jättepositiva till graviditeten. Men jag måste fråga en sak. Vet ni var bebisen kommer ut? Det är inte så jävla sympatiskt. Känns det 2000-tal? Ja, alltså, man ska inte behöva... Men jag tycker att du är inne lite mycket på det här att slippa smärta, slippa obehag, slippa en del av det som är livet. Skulle vi kunna komma överens om att ni inte berättar om er förlossning under middagen? Mm. Att ni inte bjuder hem folk och sen berättar om detta blodbad under middagen? Det kan vi komma överens om. Kan vi tumma på det? Ja, det tummar vi på. Tack så mycket. Tack. Som ni märker så finns det ett starkt stöd för den här idén att odla bebisar i laboratorium. För övrigt så kommer ordet graviditet från ordet gravitation, eftersom graviditeten tynger ner sitt offer både fysiskt och mentalt. Kom inte här och snacka skit om graviditeten, för då prylar jag det. Vet du inte att kvinnan är första könet? Va? Mitt hjärta är fullt av sorg. Nej, jag har annat att göra än det här. En fullvuxen bebis väger 3-4 kilo. Det är ungefär som när man går och handlar. Mm. Och då är min fråga till dig, Anders. Mm. Brukar du bära omkring på dina matkassar i 9 månader innan du äter dem? Jag äter aldrig upp själva kassarna. Nej! Bang! Där satt den! Okej, vi har fått...